filmar du nu? Ska det vara det? Tja! Portugal. Jag är en kille. Jag är en glad, sprallig, positiv kille med mycket energi. Älskar folk och människor. Hemma hos Patrik här. Älskar att laga mat. Jag jobbar med mat, men jag tänker inte stå och kränga mat till resten av huset, utan vi ska göra ett samarbete. Kom in i mitt vardagsrum. Här har jag haft mycket fester, ska ni veta. Jag kallas Party Petsy för jag älskar slager. Då är det alltid fest hemma hos Petsy. Underbara fester med mycket vänner. Folk som träffar mig säger att jag är crazy. Jag är crazy. Jag älskar att synas och höras och gillar att komma in i diskussioner och säga vad jag tycker. Och det är inte så populärt. Du ska vara med i Big Brother. Skojar du? Det är sant. Yeah! Jag är med! Ja. Folk som är så här för att de inte är får vinna. Skitsnack. Jag kommer att komma in och jag kommer att näsla mig in och hugga folk i ryggen. Så glöm aldrig mig.